Så idag är det onsdag igen och uppdatering. Det är extremt mycket folk här just nu. Jag har försökt ställa mig lite off, så att säga. Men jag tänkte att vi skulle gå och kika på det. Men innan vi gör det så tänkte jag att vi skulle läsa lite om vad det är som faktiskt vad det är för nyheter, så att säga. Och då har vi det här. Och det är börja skapa med Farah. Hej Starfem! En ny verkstad är på väg att öppna i Vildale, så du kommer att ha massor att göra i sommar. Hjälp druiden Farah att leverera beställningar från hela Jorvik. Efter att du har hjälpt henne att tillverka varorna såklart. Möt Farah. Tar en ung kvinna från Jorvik City som tillsammans med sin pålitliga följeslagare Ugglan Toby öppnar en verkstad i Vale. Men först måste hon få sin utrustning på plats. Hon såg senast när hon lämnade Fort Pinta i riktning mot Doyles kyrka. Om du rider dit kanske du hinner ifatt henne. För att kunna spela det här uppdraget måste du vara minst över 5. Du behöver inte vara Star Rider för att spela det här uppdraget. Okej. Och här har vi det då, Farah och Toby. Farahs verkstad. Det var Farahs dröm att öppna en verkstad där hon kunde visa upp traditionellt jovikiskt hantverk. Nu har hennes dröm gått i uppfyllelse. Den unga druiden har tagit på sig uppgiften att hålla de gamla hantverkarnas kunskaper levande, så att deras uråldriga minnen aldrig bleknar. Det är en tung börda att fortsätta sina förfäders uppdrag, och att ha en lärling kan göra bördan lättare. Gå och möt henne i Vale om du är redo. En duktig lärlingsarbete börjar med en enda kopp te. Tillverka föremål i verkstaden. Så här fungerar det. När Farah lärt dig grunderna kan du hitta lin, krapp, jute, ja. Temynta, kamomill och mossa som växer vilt på Jovik. Du kan hitta dem alla tider på dygnet. Det ligger till och med kvar i din ryggsäck efter att du har loggat ut. Kolla där. Även om det inte syns på din karta visar en indikator på din minikarta när du är i närheten av en ingrediens. Tips: leta runt Södra Skördebygden, Sydhoven och Sivligrade för att hitta nya fräscha ingredienser. Okay. Alla ingredienser du hittar kan användas till att tillverka en rad olika specialföremål i Farahs verkstad. Titta på anslagstavlan utanför Farahs verkstad för att se de senaste beställningarna. Tillverka föremålen och leverera dem i lådorna bredvid varje kund. Du får 3 beställningar varje dag. Tillverka och leverera beställningarna för att låsa upp nya recept. Innan du vet ordet av kommer du att tillverka färgstarka utrustningar och kläder åt dig och din häst. Riktigt duktiga hantverkare kan bli belönade med en bevingad följeslagare. Har du för många ingredienser i din ryggsäck? Donera överskottet i paket om 10 för att få extra ryktespoäng. Leveransboxen står bredvid Farah när det är dags. För att kunna spela det här uppdraget måste du vara Star Rider i minst level 10 och du måste ha slutfört uppdraget där du träffar Farah utanför Dålig kyrka. Okej. Okay. Slutför beställningar eller donera överskottsingredienser för att få ryktespoäng. Vad hände med Farahs klädbutik? Ja, hon hade ju den här lilla druidbutiken. Farah har öppnat en butik i Vale där man kan köpa föremålen hon tidigare sålt. Den andra butiken gör att hon kan lägga mer tid på hantverken som hon lärt sig av sina förfäder som också var druider. Så nu hittar vi den i den här butiken istället. Som också ligger i Vejle, antar jag. Det finns också en nytt plagg i månadens bonusbutik som vi får åka och kika på. Och här är då videoklippet för veckan. Det kan ni själva gå in och kolla på. Och så nästa vecka kommer jag inte läsa. För det är
får ni också själva gå in och kika på. Då gör vi så. Och så ska vi se, ja, jag står ju som sagt här i Veilele redan. Lite offside. Ändå så är det väldigt många som gör en liten shortcut och sprungit förbi här. Så vi får se hur mycket folk det är här nere. Det ska bli spännande. Nu får vi se vad det ska här då. Folk står lite överallt här. Okej, men när man ser väldigt mycket folk så börjar det närma sig. Jag antar att det där är hennes nya butik då. Så se. Här måste ju vara den nya, alltså hennes nya butik. Hon hade ju sin där uppe vid Elisabeth förut. Jag vill se. Ja, men här är ju den. Ja. Ska vi se om vi kan... Men där har vi ungefär. Är det bara jag som har problem att prata med henne? Kan gå ner och kika här. Här nere är nog hennes lilla verkstad. Fräckt. Så det här nere då som man gör i ordning grejerna. Helt enkelt. Okej. Okej, nu vill vi prata med henne. Varför kan du inte göra det? Har jag någon liten bugg eller något? Jo, jag vet ju inte riktigt vad jag tycker om uppdraget än. Jag menar ju inte med att vara taskig, men jag kan ju som sagt inte svara just nu. Oj, oj, oj. Nu blev det glitchiga hästar. Men okej. Okay. Men kanske måste du... Oj, kolla här. Här är lite blommor också. Ja, det är väldigt mycket folk här nu, så det kan ju vara lite därför också. Men vi gör så att vi åker till Morland. Och kollar i den hoppen där. Och ser vad det är vi har för något som är nytt. Nu ska vi se. Mm. Oj, de hade stats också. Nice. De tar... Sen var det någon hjälm. Den har jag nog redan då. Jag pratade om det när vi hade skola. Då ska vi se. Men ska vi kanske testa och gå till Doyles och där då? Det kanske är där vi har vår lilla fara. Jag skulle inte kunna prata med henne i Vildel. Antingen så är det det, så får jag helt enkelt urologa. Men det skulle vara kul att se hur det är man ska göra. Men jag kanske måste så att säga hämta henne först. Och jag vet att de tyckte att de sa vi mellan Fort Pinta och Dogs där någonstans.
Om vi läste rätt, eller jag läste rätt. Ska vi se. Oj, oj. Ja, det är massa grejer. Ja, alltså det är nästan då. Man får väl följa. Ja, här! Oj. Okej. Jag antar att du inte sett att stansmaktiden med fyra tänder någonstans. Det ser ut som en tjock gaffel. Inte. Åh, just det. Okej, vi ska hjälpa henne att plocka upp de varorna som svets ut. Jag heter Faro. Den här befjädrade snyggen. Nej, Tobi. Vi var på väg till bilder. När vägen blev väldigt gruppig igår och sa, du ser vad jag gjorde med alla mina varor. Ja, men där har jag varit. Okej, vi säger dina varor. Varor till min verkstad. Jag har valt ut en fin tomt alldeles in till Silversångsfloden. Men just nu måste jag koncentrera mig på att hitta alla saker som följer ur vagnen. En del av dem går inte att ersätta. Jag kan hjälpa till. Verkligen, det hade varit underbart. Det går så mycket fortfarande om, fortare om vi hjälps åt. Okej, helt enkelt så ska vi göra det då. Då går vi och plockar upp grejerna åt henne. Undrar om det är så att man kan plocka flera saker på en gång, eller? Jag ser att du hittade min vävstol. Visste du att på 1800-talet tillverkades vävstolar med hålkort, eller något sånt där, för att snabba på produktionen av tyg? Det inspirerade Ada Lovelace och var ett steg mot de första datorerna. Va? Okej. Okay. Jag älskar hantverkshistoria. Spännande. En vävstol och sen kom datorn. Den är. Mina verktyg, stansar, sylar, mejslar, saxar, allt du kan tänka dig. En del av verktygen har gått i arv genom generationer. Spännande. Ja, de är saxar så bra efter några generationer. Jag ser att du hittade Tobis lager av kex. Det är gjorda på torkade syrsor och mjölmaskar. Tobi älskar verkligen insekter och det är faktiskt full av näring. Prova igen om du är hungrig. Ja, nej, så roligt ska vi inte ha det. Men det är faktiskt sant. Det där materialet ser ut som läder, inte sant? Det är det inte. Det är ett smidigt hållbart material från jordkantsvamp. Perfekt att tillverka sadlar i. Kolla där. Vi lär oss något nytt. Det ser ut som en bok. Åh, var försiktig med den där. Mormors dagbok innehåller traditionella drytekniker som inte finns dokumenterade någon annanstans. Jag vet inte vad jag hade gjort om den boken försvann. Okej, men nu har vi allt. Så nu går vi tillbaka till Fara. Oj, förlåt. Ska vi se. Allt finns här nu. Vilken tur att du dök upp. Allt verkar vara i ordning. Och den här gången ska jag fästa allting extra noga. Är det bra? Är du redo att åka vidare, Tobi? Ta det lugnt. Du har sänt det till fjärdarna. Jag ska ta det lugnt den här gången. Jag är bara så uppbetad att äntligen förverkliga min dröm. Tänk dig en verkstad där vi kan hålla jordbrukstraditioner, traditionella tekniker levande. Om du kommer till Vilde någon gång så hoppas jag att vi ses. Jag skulle kunna lära dig en del av hållbart hantverk. Tack återigen för hjälpen. Om Aiden vill så ses vi snart igen. Hejdå. Kolla där. Så, men nu måste vi väl kunna åka till Vailey då? Jag menar, vi kan ju springa, men nej. Vi är lite lata idag, så vi springer till vårt vinter.
Oj, oj, oj. Vi ska inte ner för någon backe nu. Och så har jag en, inte min snabbaste häst just nu. Ah. Kanske jag levlar lite sen. Den här videon kommer upp idag. Sen har jag faktiskt ett till levlingshäng som kommer komma upp med lite frågor som ni har skickat. Ska vi se. Oj. Kolla där, vi var ju redan där. Så. Och efter det så får vi se. Okej. Ja, men nu kan jag prata. Det var det som behövdes, helt enkelt. Så man ska helt enkelt först till Dolls. Där. Jag vill prata med henne. Sen kan man gå ut. Men nu är alla redan klara här. Så nu är det lugnt. Affärerna blomstrar redan. Men sanningen är att jag aldrig drömde om någon butik. Får jag dela min vision med dig, Zoe? Klart hon får. Det kanske inte går att se på hur jag är klädd nu, men jag växte upp i Jovik City. När jag växte upp var det närmaste jag kunde komma Aidens närvaro när jag åt glass under hennes staty på torget. Jag visste inte ens att jag hade släckt i vägen förrän mormor blev sjuk. Mamma och pappa åkte hit med mig och förklarade hur det hade vänt ryggen åt ridlivet och aldrig återvänt. Hur kände du när du fick veta det? Sanningen är att jag först tyckte att det var lite pinsamt. Som stadsunge tycker man inte druder är häftiga. Men jag ändrade mig snabbt. Jag tillbringade så mycket tid jag kunde med att lära mig druidtraditioner av mormor. Hon lärde mig att leva av Jovikst rika natur. Hur man överlever på saker man hittar ute i naturen. Den här traditionella hantverkstekniken som man endast känner till på den här ön. Och som gått i arv sedan förhistoriska tider. När så många, inklusive mina föräldrar, vände ryggen åt traditionerna fanns det en risk att kunskapen försvann helt. Så jag beslutade att när jag var tillräckligt gammal skulle jag resa genom Jorvik och träffa de andra druiderna som mormor och lära mig allt jag kan om att leva i harmoni i Jorvik. Frågan har låtit ut just. Otroligt. Jag vet. Vart jag än åkte så träffade jag andras mormor med massor av kunskap. Det var en ära att lära mig av dem. Det var även under mina resor i landet Evermist som jag träffade Toby här. Nu när mina resor är slut vill jag dela med mig av det jag lärt mig om att söka hantverk och samhälle. Vill du bli min lärling, Zoe? Och hjälpa mig att uppfylla min dröm? Yay! Räkna med mig! Det är min dröm, Zoe. Jag hoppas du kan hjälpa mig förverkliga den. Vi ska göra... Oj, herregud. Nu har vi lite problem här. Ursäkta mig en stund. Jag tror jag ser en kund. Ja, tror du det? Hej, Avalon. Tillbaka igen så snart. Ja, fröken Fara. Jag verkar ha tagit slut på det där underbara teet du sålde mig. Har du möjligtvis mer jag kan köpa? Jag har tyvärr helt slut på te, men börjar inte ta lång tid när jag kan göra mer. Är det sant? Vem är din leverantör om jag får fråga? Jovik skogar. Jag söker upp ingredienser själv. Ja, det förklarar saken. Såklart kan vi tacka Aiden för en så underbar dryck. Vad sägs om det här? Så fort jag har mer så levererar vi det hem till dig. Ja, men kära någon, en sån service. Du är en gåva för det här, som, för det här stället. För. För att kunna leverera till Avalon måste jag söka efter ingredienser. Men då måste jag stänga butiken. Vad ska jag ta mig till? Det löser vi. För att skapa saker börjar Fara med att leta upp ingredienser själv. Om du vill hjälpa mig...
förverkliga min dröm om en verkstad får vi börja med en lektion i att leta ingredienser. Följ efter mig. Okej. Jag ställer upp den här bänken för att visa dig många ingredienserna och material du kan hitta på Jovik. Kom så går vi igenom dem tillsammans. Först har vi lin. Verkligen en mirakelväxt. Fibrerna från skälken kan användas till att göra linetyg och fröna kan pressas till linolja. Nästa material är en jovikisk variant av ett strå som kallas för jute. Denna kraftiga och mångsidiga växt kan användas till rep och säckväv. Den här stenmossan är en av naturens utmärkta renare med en typisk grön nyans. Temynta är en underbar blomma som är känd för sina lugnande egenskaper och djupa lila färg. Krappen kanske ser blyg ut, men dess röda rötter kan användas till att göra ett vackert rött färgämne. Och slutligen, de här väldoftande blommorna av vild kamomill. Det spelar huvudrollen i teet som Avalon tycker så mycket om, men kan användas till mycket mer. Försök inte att ta kvistarna från bänken och använda dem i ditt recept. Det är endast till för att du ska lära dig hur det ser ut. Och där är snabblektionen i att leta ingredienser slut. Okej. Okay. Jag lämnar några kvistar här så att du kan studera den när du vill. Jag har skrivit ner tips så på var du kan hitta dem i naturen. Snart kommer du kunna tillverka varor av alla de här ingredienserna. Men just nu behöver vi endast en växt att uppfylla. För att uppfylla Avalons beställning. Kamomill då. Vild kamomill är huvudingrediens i ett örte. Det är ganska vanligt på Jovik. Den växer på soliga ängar långt från vatten. Du bör kunna hitta kamomill i närheten. Jag för mig att du växer sådana i närheten av nedbrunnet hus. Ja, okej. Gå dit och plocka två skälkar med kamomill. När du kommer tillbaka kan vi gå till min växt och skapa lite te. Okej, men då springer vi dit antar jag. Det ligger kvar i ditt lag. Okej. Ingredienser växer över hela Jovik. Det ligger kvar i ditt lager tills du skapar något, slänger bort eller säljer dem. Även om du avslutar din sektion. Så även om jag inte skulle göra klart det här då, så liksom ligger det kvar. Om man ska säga så. Ja, det här syns rätt. Hopp. Nu ska vi se. Här någonstans bör det vara då. In till ett nedbrunnet hus. Men de brukar... Aha! Yay! Vi skulle väl ha två skälkar, då. Tror jag. Ja, där är en till. Okej, så nu kan vi gå tillbaka då till Fara. Och så kan vi göra lite te. Oj. Oink. Om man skulle bara springa på någon växt så är det bäst att bara plocka upp den. Bara för att de kommer lägga kvar.
Och sen om man inte behöver göra någonting och man har jättemycket så kunde man typ lägga det i 10-pack eller så för att gå upp i rykte. För detta verkar ju vara som liknande rykte som med David Ryd på paddocken med hästen. För att man då ska kunna skapa grejer till hästen och sig själv och också till slut få en egen liten uggla som kan flyga med. Vi testar att göra det här teet och ge det till Avalon och så ska vi se hur det går. Sen får ni fortsätta själva helt enkelt. Ska jag prata med någon först? Eller, hallå? Japp, det ska jag. Det är så mycket folk. Spara dem, du behöver dem snart. Okej. Okay. Om vi ska kunna leverera te till Emma måste vi få ut potentialen av ingredienser. Jag tror det är dags att berätta om nästa fas av min dröm. Okej. Okay. Följ efter mig. Jag ska se. Nu kommer hon nog. Ja, nu kommer hon nog visa vad vi ska göra då. Välkommen till verkstaden till floden. Det är här som jag hoppas kunna dela med mig av tekniker för hantverk, men med hållbara ingredienser man kan hitta här på Djurvik. Det har varit ganska jobbigt att starta upp ett eget företag. Förlåt Tobbe, du hade rätt. Du jobbade hårt med att hålla musten borta. Så om du ska vara min handlärling så börjar resan nu. Det finns 3 arbetsstationer. Hjälp mig att packa upp så att du kan lära dig känna verktygen och hur det kan användas. Okej. Okay. Jag antar att jag måste hoppa av hästen nu. Så. Oh, vad fint. Det här är skrädderiet. Här kan du skapa kläder från recept. Du har låst upp. Okej. Okay. Nästa är sadelmakeriet. Här hittar du verktyg för att skapa massor av utrustning baserat på dina recept. Nice. Och då måste det här vara dess. Sist men inte minst har vi varustationen. Här kan du tillverka användbara föremål som invånarna på Jovik kan behöva. Som det där teet som även de bad om. Okej. Okay. Jag är glad att du är här och sätter upp verkstaden. Min dröm är att sprida kunskap om traditionella hantverkstekniker. Hantverkstekniker är trots allt arbete för hela samhället. Nu är det dags att göra ett lager av uppfriskande örtte av den vilda kamomillan du hittade. Använd varustationen som vi förberedde tidigare. Toby, jag stannar här och tittar på. Okej. Okay. Jag hoppas att det används för att det är sådana här som man måste använda speciella. Okej, okay, nödvändiga föremål. Tillverk. Aha! Ofräckt! Du kan alltid skapa fler varor från det. Oh, det var ju jättefräckt. Vad ska vi se? Du har visat att du var en duktig lärling i skördande och hantverk. Nu är det dags att sluta cirkeln. Titta på beställningstavlan och välj Avalon behöver upp det. Slut för beställningen genom att leverera te till leveransen. Okej. Okay.
Det kommer att ta tid att övertyga invånarna på Jovik att lita på hemgjorda varor som tillverkas av lokala ingredienser. Men jag är säker på att det kommer att bli kunder på livstid när de sett produkterna med egna ögon. Som alla Avalon, så fort han provat mitt recept på urte ville han inte dricka något annat. Jag satte upp beställningstavlan här i verkstaden där du kan se vilka kunder som vill ha vad varje dag. Jag har lagt till Avalons beställning på tavlan. Eftersom jag inte alltid kan vara här och hjälpa dig, bör du öva på att registrera dig för en leverans. Okej. Vart är den? Är jag blind? Hon sa väl här nu, va? Välj en leverans. Jag får gå upp och kika här. Ja, det kanske är här då. Okej, så. Avalon behöver urte. Okej. Toppen, nu har du registrerat dig för att leverera urte till. Du vet väl vart du kan hitta honom. Avalon stamkund. Och har en leveransbox där du kan lämna hans beställning. Den ser ut så här. Okej. När du är klar med leveransen kan du komma tillbaka och gå igenom vad du lärt dig. Okej. Jag kan inte springa ut. Jag får hämta min häst. Jag vet att det är på andra sidan bron. Okej. Ska vi se. Då ska vi se. Många grå hästar vi har idag. Okej, han är stamkund. Då ska vi helt enkelt gå hit. Och klicka på ja. Vad för David till musik och så? Säg inte att rymdstenar sjunger igen. Kära någon, vilka hemskheter. Har drabbat Jovik denna gången. Jag har en beställning jag gjort till. Precis, säger det. Vilken lättnad, det säger jag bara. Farras blandning är den bästa jag smakat. Jag hjälper far att utöka sin verkstad. Att hålla liv i traditioner är verkligen en ädelt uppdrag, Zoe. Må ej det ge lycka. Jag kommer att beställa från Farras verkstad igen. Och jag kommer definitivt att rekommendera mina vänner att göra detsamma. Tack min vän. Här är din betalning för teet. Tills nästa gång. Spännande. Då går vi tillbaka till förra. Nu har vi gjort en beställning så det räcker med. Men jag vill bara se vad fara har att säga nu. Ska vi se. Grattis, nu har du slutfört din första beställning. Sök ingredienser, skapa och leverera. Du har färdigheten att få den här verksamheten att växa. Vi går igenom vad vi har gjort. Med mina recept kan du skapa av material som växer naturligt på ön. Du hittar dessa ingredienser efterhand som du utforskar ön. Vid varustationen kan du omvandla ingredienser till praktiska produkter som invånarna på Jovik behöver. På beställningsstaden ser du vilka kunder som vill ha vad varje dag. Uppdatera tavlan för att se nya beställningar varje dag. Efterhand som du lär dig mer kan du få recept på kläder och utrustning. Säkra en bättre framtid genom att sprida en passion för hållbara handgjorda produkter. Det är min dröm och jag är glad att vi kan fylla den tillsammans. Woohoo! Du är redo att börja skapa slut för att jobba ensam. Fortsätt med ditt utmärkta arbete så hör jag snart av mig. Vad spännande. Okej, så nu har vi gjort 1 av 12 så man ska liksom fortsätta då. Okej, men det där var ju alltså en jätterolig grej, verkligen, tycker jag. Hoppas ni tycker detsamma, men det är alltid roligt med uppdrag. Och ja, detta var uppdateringen för idag. Och glöm inte att hämta handskarna i morgon. Den börjar ju komma ut med matchande och också faktiskt tävlingsvara.
outfit, vilket är också nice. Så ha det så jätteroligt med uppdateringen och en fortsatt bra dag. Hej då!